Tolvasi gehui. Bestäm x att f av x är lika med 8. Om f av x är lika med 5x minus 12. Och sen f av x är lika med 2x plus 3. Som jag sa till er tidigare. Y är lika med f av x. Så den här, hela f av x här, det är samma sak som y. Så vi kan egentligen, y är lika med 8 betyder det. Så vad är y, eller vad är x, när y är lika med 8? Så vi kan börja med a. Så har vi f av x är lika med fx, eller 5x minus 12. Och f av x är lika med 8, så skriver vi, det blir 8. Hela den här blir 8, enligt kravet där. 5x minus 12. Vad heter det nu då? Ekohens lösning, negativ 12. Jag vill inte ha dem. Så har jag motsatsen. Så får jag 5x. Den här blir 0. Så har jag 20. Jag vill ha bara x. Så jag dividerar den med 5. Dividerar med 5. Så får jag x är lika med 4. B. En annan penna. Så har vi f av x är lika med 2x plus 3. Och det f av x är fortfarande 8, eller y är lika med 8. Så har vi 2x plus 3. Så har vi att det är bara x som är variabel, så ekvationens lösning är det igen. Så har vi negativ 3. Därför att jag vill bli av med positiv 3, så negativ 3 till båda sidor. Så har jag 2x är lika med 5 och dividerar jag med 2, dividerar jag med 2, så har jag x är lika med 5 halvor. Vill ni skriva på decimaler, då är det 2,5 som gäller. Annars, det räcker med 5 halvor, 5 streck 2.